Det var en dag när Pelle sov. Det var lystna. Men far var inte där. Så gick han till mors säng. Men mor var inte där heller. Va? Är mor och far? Man ska prata inte så, Björneman. Man ska prata så. Varsågod. Ska du säga mamma? Mamma. Säg mamma. Nej, du förstår blomman då. Nej, inte leka, inte leka så. Ja, nu går vi och sover. Det är 16 november 1962. Hallå? Hej Björn! Hej. Hur mår du min lilla hjärta? Det är så bra. Gör du inte? Är mamma hemma? Nej. I'm restless. I'm older. I'm heavy. Det är en råkall, mulen februaridag 1970. Regissören Luchino Visconti är på väg till Stockholm. Han är en av filmens mest lysande gestalter, berömd både för sin begåvning och sin bakgrund. Han tillhör en furstefamilj från norra Italien. Han är kommunist men har bekänter. Han är öppet homosexuell. Visconti letar efter den absoluta skönheten. Efter den perfekta skönheten i en pojke som ska spela huvudrollen i hans nya film. Je vois pas les yeux. Quelle couleur il a? Katso, me näette vähän silmiä. Regarde ici. Verdi. Oui. Bellina, la bella faccia. Son visage. Dis-lui de faire la photo. I åratal har han rest runt och letat. I Ungern, Polen, Finland, Ryssland. I en stor våning intill Grand Hotel i Stockholm har ett antal förväntansfulla pojkar samlats. Piccolo attore. È un attore? Ah sì. Allora ne hai visto qualcuno possibile? No. No, non ancora. Oh, carino, alcuni sono carini, bellini, ma non è ancora zack. Però è una Snart ska dörren öppnas. En pojke som står där bakom vet ännu inte att för alltid ska hans värld vara förändrad. Hans ansikte brännas in som en ikon över hela världen. Quel âge a-t-il? Il est très grand, hein?
Oui, on peut. Et la 15. De taille, 15 cm. Oui. Il est très beau, tourne la tête. Vänd profilen till. Très, Ah, très beau dans le photo. ah oui, tu as des photos ici? Vill du gå runt i en cirkel i rummet? Come alto, ammazza. Bello, di lui d'enlever son Vill du foulard. dra av det på överkroppen? Vill du dra av det på överkroppen? Visa i halvnaken. Devo regarder dans la caméra aussi. Och så titta i kameran och le lite också. Molto bello, proprio Très, greco. très beau. Promenera runt lite. Ja, det är inte Arrête un moment. Fagli un grandissimo primo piano, molto vicino. Vänd mot kameran. Sì, molto vicino, di 3/4, non proprio di faccia. Sorri dans la caméra. Titta i kameran. Le ordentligt. Det är fint genomsnitt. Merci, faut faire des photos. Mario? Ah, fagli dei primi piani anche. Destra, sinistra, in faccia e anche figura intera a torso nudo anche. Come faccia è meglio questo, è un po' altino, Välkommen till oss på Hyresgästföreningen. Du kommer nu att få 3 val. Välj det alternativ som passar ditt ärende bäst. Ja, jag behöver juridisk hjälp. Hur gör jag nu? Jag kan ingenting om det här. Nej, du får förklara för mig vad det är som har hänt. Vad det är du behöver hjälp med, så ska jag försöka hjälpa dig så gott jag kan. Man kan väl säga att jag hotas av avhysning. Uppsägning av kontrakt. Ja. I och med det brevet du fick, Björn, Ja. där står det att du är en fara för andra hyresgäster med tanke på att du hade gasspisen på. Vilket är bullshit. Ja, för det här är en i och för sig. Men det Det är här, ingen omdömeslös människa. Det är väl klart som fan det här att man hör kollar ihop att- med hennes oro. Ja, Därför ja. en skitig fläkt med olja och det fattar lätt eld. Ja, Och då är man en brandfara. Det här måste man hela tiden underhålla och hålla rent. Och nu gäller det att förklara hur det kommer sig att du ligger på sängen och gaslågan är på, för det vet hon. Och sen att du inte är hemma och lågan är på. Täcket, det var liksom, det kunde jag ta i, och medan jag tog i det så bara dammade det liksom bara sönder. Det bara föll så här i små skumgummibitar så av gammalt, äckligt, jag vet inte. Ja, men vänta, jag har ju en kudde kvar här. Kolla under. Kolla! Och det är liksom djur som har ätit på den här. Så jävla äckligt. Fruktansvärt. Och under var det liksom så här tjockt lager med, ja, jag vet inte vad. Skit bara. Det ser ut som att det är avföring från såna här pälsänglar eller såna äckliga djur. Ja, fan vad äckligt. Mitt hem är ett miljöhot. Ja. Jävlar.
Cyklonen. Har jag skrivit någonting som heter Cyklonen? Och som fan. Alltså, jag hade ju rymt från den här förfärliga internatskolan i Danmark till Stockholm, till morfar och mormor. Jag hade ju inga föräldrar egentligen. Så det var ju liksom mormor som styrde de här grejerna. Hon anmälde mig till alla möjliga grejer. Och jag vet inte, jag fladdrade väl med där. Hon ville ha en kändis som barnbarn. Och det enda jag visste säkert var att jag ville spela musik. Jag hade ingen egentlig uppfattning om hur stort det här var. Det var naturligtvis jättekul att komma utomlands och till ett land jag aldrig hade varit i. Och typ schysst sommarjobb. Tadzio, le garçon à la beauté de statue, c'est Björns Andresen, un jeune Suédois de 15 ans. Quand vous avez commencé à le chercher, est-ce que vous aviez une idée précise, exactement ce qu'il est? Exactement ça. Comme si vous aviez une photographie de... Oui, en effet, quand je l'ai vu, c'était le 6e qui s'est présenté. J'étais immédiatement sûr. Il est blond, il a ce profil parfait et des yeux gris. Vous voyez, il a des yeux exactement gris. Couleur de l'aube, dit M. Mann. En effet, c'est cette couleur d'aujourd'hui. Il fallait qu'il soit vraiment froid comme une statue. Il a très bien compris le rôle, il est parfait. Il n'y a pas de danger de glisser dans la sexualité, ce qui serait une grave erreur. Alltså jag stod bredvid Visconti och så kom den här blonda pojken. Och det var påtagligt att hela kroppen på Visconti kom i liv. Pojken var utsökt vacker. Och en riktigt filmansikte alltså. Det där var ett fynd. Och det är ju en pojke med en väldigt speciell utstrålning. Han är skör, tycker jag. Och det är väldigt vackert i film. Och såna där barn får man vara väldigt försiktiga med. Döden i Venedig utspelar sig på ett anrikt badhotell på ön Lido i Venedig. Hotell de Bain. Berättelsen av Thomas Mann hade upptagit Visconti i åratal. Han bygger om det gamla badhotellet till en perfekt sekelskiftesmiljö. Döden i Venedig är för Visconti en djupt personlig berättelse. Is it the idea of death which seduced you most about this short story? Not especially death, but this kind of death, who is an intellectual death, is a story of an intellectual who is following the beauty, the absolutely beauty in the world, and when he finds it in a young boy who lives at the Lido, at Hotel de Bain, like to put the eyes on the beauty is to put the eyes on the death. Mormor följde med till Venedig. Hon hade med sig en Super 8-kamera och filmade ju naturligtvis allting. Hon fick också en liten roll och var väldigt nöjd med det. Så fick jag ju en guvernant, Miriam. Det var ju meningen att vi skulle läsa läxor. Du var min lillebror. Jag skulle på något sätt försvara dig mot den här stora värld som jag inte heller kände till.
Det var liksom min uppgift. Det stod på kontraktet, förstår du, att jag skulle göra det. Vilket var ganska svårt. Någon nämnde att Visconti har gett en order, och det, jag menar, med tanke på att hela teamet var homosexuella. Att ingen ens tittar på lille Tadzio. Att jag liksom på något sätt, utan att veta om det, var beskyddad av the man. C'est une histoire d'amour, d'un amour très pur, d'un amour pas du tout sexuel ni érotique, mais c'est un amour supérieur, un amour, disons, la perfection de l'amour. Mais lorsque vous avez proposé le sujet à différents producteurs, je suppose qu'une histoire d'amour entre un homme vieillissant, un compositeur et un adolescent, cela a dû poser quelques problèmes. Ça posait quelques problèmes, et surtout ça posait un problème à un producteur qui avait proposé de mettre une petite fille à la place de Tadzio. Ce que je ne pouvais pas, j'ai dit non, je refuse de mettre une Tadzia. Ça n'avait plus le même sens, vous comprenez? Du skulle in i den här bilden och vara del av en historia som på något sätt inte tillhörde dig. Och man blev lite rädd för Visconti. Han var en kraftfull man som hade en skarp blick och en bestämd ton i sitt tal och hänsynslös. Viscontis regi, i den mån jag fick den, kan kokas ner till i stort sett 4 ord. Go, stop, turn around and smile. Aschenbach noticed that the boy was flawlessly beautiful. His countenance pale and gracefully reserved. Thomas Mann beskriver Tadzio med honungsfärgat hår som hämtad ur en grekisk gudasaga. Men pojken är ingen människa. Han är en dödsängel. Den 1 mars 1971 har Döden i Venedig världspremiär i London i närvaro av drottning Elisabeth och prinsessan Anne. Och det är här som Visconti för första gången utnämner Björn till världens vackraste pojke. En formulering som ska följa honom resten av livet. Men det är 2 månader senare, när Döden i Venedig tävlar i Cannes, som allting exploderar. Cannes 1971, un rituel vieux de 25 ans déjà. Tenue de soirée et sourire de rigueur, les photographes accueillent les célébrités du cinéma. Du jury au 25e festival, accompagné de Luchino Visconti. Énorme qui se presse aux abords du palais du festival, car ce soir c'est la première soirée du festival du film. Den verkliga orkanen, så att säga, tog väl fart från Cannesfestivalen och framåt. Det var där den verkliga cirkusen började. Mais Luchino Visconti est comme presque toujours un des favoris officiels avec La mort à Venise. Une lumière dans les yeux, je ne vois pas monsieur. Voilà, maintenant c'est mieux. C'est un contre Luce, c'est pas mal. Question. Je peux vous en poser une, Luchino Visconti, parce que quelques-unes. Je peux vous en poser une si on ne vous en pose Oui, pas de la salle, bien entendu. Tout le monde connaît l'immense talent de Dirk Bogarde, c'est donc inutile de le souligner une fois de plus. Mais on ne connaît pas bien Björn Andresen. Pourriez-vous nous dire comment vous l'avez découvert? Je vous raconte toute l'histoire de Björn Andresen, s'il me le permet. Il ne comprend pas le français très bien, mais enfin, il sait. Et je suis arrivé à Stockholm le premier jour où j'ai commencé à visionner les garçons suédois.
Le cinquième, je dis le cinquième qui est entré dans la chambre était M. Björn Andersen. Et moi, j'étais sûr que c'était lui, Tazio. J'ai pas eu de doute. J'ai commencé à le photographier de la tête aux pieds, de tous les côtés. Hein? Tu te rappelles, même. Tazio trouvé. Il était plus beau que ça, hein? Parce qu'il a vieilli maintenant. Il est un peu trop grand, il a les cheveux trop longs. Enfin, il était beaucoup plus beau à ce moment-là. Il ne le sait pas, mais il est en train de changer. Peut-être ça sera un très beau, bel homme, mais pour le moment, bon. C'est l'âge ingrat, c'est l'âge ingrat. Il a maintenant 15 ans. 16. Il est très vieux. Jag blev väl mer eller mindre vettskrämd. Det kändes som svärmar av fladdermöss omkring en, mer eller mindre hela tiden. Det var en levande mardröm. Men plötsligt som folk ser upp till det. Bejakar det. Till och med fjäskar för det. Hur kommer det så att alla tycker om mig plötsligt? Och det är ingen bra underbyggnad för starkt självförtroende eller någonting. Därför du vet att du inte kan lita på att någon egentligen, verkligen tycker om dig. Och där Visconti då hade deklarerat att jag var världens vackraste pojke. The most beautiful boy in the world. Jag som tänkte sminka mig jättenoga, men nu blev det bara skit. Usch. Ingen som märker. Så, okej. Ser jag bra ut? Jättefint. Ska du inte ha mörka strumpor, snälla du? Det där kan du inte ha. Nej, jag tar bootsen. Nej, det där kan du inte ha. Nej. Björn. Ja, kommer. Hej. Hallå? Hej, oj, det var tydligt. Ja. Hej. Hej Jessica. Hej. Eva. Hej Eva. Hej. För så här såg det inte ut när jag var här. Och här stod ju gasen på. Jo, jag förstår. Och det var ju helt... Ja, du vet ju själv. Ja. Ja. Jo. Nej, det är... Jag brukade alltid ha en gaslåga på under vinterhalvåret. När du sitter i köket, har du haft det? Ja. Nej, men annars också. Om det har varit jätte... Om det har varit i varje vinter. Alltså, Okej, men det är ju inte riktigt så som man brukar. Alltså, det är ju ganska varmt i huset. Folk brukar ju... Så, vill du ha mjölk, va? Typ. Nej, det är bra. Bara... Vill du ha socker? Nej, ingenting. Är det Bara lagom för svart. dig? Tack så mycket. Tack. Vem är du förresten? Jessica heter jag. Jag är Björns flickvän. Ja, okej. Hej. Det var du som ringde mig igår. Ja, jag förstår. Alltså förra måndagen. Jag vet faktiskt inte riktigt hur jag kan förklara det. Du kan inte riktigt förklara det, för det har aldrig hänt förut. Nej, det är ju så. Det är det. Jag menar en inte helt omdömeslös människa stänger naturligtvis av gasen när man lämnar huset eller man går och lägger sig och så vidare. Så sen var det ju också hur det såg ut här. För att det finns ju en gräns mellan din integritet, hur du vill ha det och också vad man har för skyldigheter som hyresgäst. En klen tröst då till dig som är hyresvärd. Inte ett djur i det här. Och jag sa det med Björn. Inte en pälsängel, ingenting. Inte... Och det var ju otroligt med tanke på... Det glädjer mig. Ja, för det... Jag rökte igenom. Men nu är det rökning på balkongen. Björn är ju världens finaste, ordentligaste människa. Det tvivlar jag inte alls på. Det tvivlar jag inte på. Det kommer ordna sig. Inte större en enda granne på alla år. Och du har ju verkligen varit skötsam på det sättet. Det ordnar sig. Du, jag ren den här dörren också. Ja.
Fattar du? Åh, Björn. Gud, vilken lättnad. Nu ska vi bli fulla. Nu ska vi bli fulla. Så jävla packade. Det är värda 10 dagars städning. Jävlar, en cigg. En cigg. Ja. Nu. En ny säng ska den. Det måste vara. Det är ju inte värdigt någon människa att ligga sådär på det sättet som du har gjort. Nej, men det blir så när man inte känner sig som människa. Men Ja, nu känner man sig som människa igen. Hej. Hur smakar de tårarna? Premiärmiddagen. You serve your purpose, liksom. Filmen är där. Gör med grabben vad ni vill, liksom. Ja, mormor hade ju gått och lagt sig. Hon hade, så att säga, placerat mig i deras vård. Och jag hade ingen aning om var vi hade hamnat. Jag hade aldrig varit på nattklubb, så jag definitivt inte en gayklubb. Lokino var med dessutom. Så vad jag minns det. Röda sammetsväggar och svart lack. Jag hade aldrig varit med om det där. Man hade liksom glupska blickar på sig. Liksom, våta läppar. Rullande tunga. Och som om de sög av en i andan. Så jag drack drink efter drink. Vad fan som helst. Bara för att stänga ut det. Jag minns inte hur jag kom hem. Rollen som Tadzio gör honom världsberömd över en natt. Hela världen vill ha honom. Men Visconti har skrivit ett kontrakt som binder Björn till rollen som världens vackraste pojke. I 3 års tid är det Visconti som bestämmer över hans ansikte. Jag har just klippt ut reportage om Björn ur flera tidningar. På somliga bilder ser han så olycklig ut. Ja, det var ju jävligt ensamt. Det stod ju horder med journalister. Det var väl efter premiären. Utanför din port. Det hade liksom påsäckvis med post. Från Japan. Från Japan framförallt. Och sen kom det lite från män också som var fascinerade av dig. Men det jag kom ihåg från den där tiden, det var ju att det var en sån skillnad mellan hur mormor var upphetsad över alltihopa det här. Ja. Och du inte egentligen var det. Ja. Hon blev liksom Björn Andresens mormor. Ja, det kan man nog lugnt påstå. Du rymde ibland från mormor, kommer du ihåg det? Ja, det blev ju mer eller mindre oundvikliga konflikter. Det var ju som att filmen tog över. Som om du drogs in i en virvelstorm och inte kunde värja dig egentligen. Precis. Och sen åkte du till Japan och jag vet inte riktigt vad som hände där. Efter det så träffades vi faktiskt aldrig mer.
結構ね、だからベニスにシスっていうビスコンティの映画、あの映画を見てみんなビオルンのファンになってたんですよ。僕らの周りの人は結構その話題がビオルンっていうねありました。まあこれ50年半世紀前ぐらいでしょ。まあ外人珍しいのもあんじゃないかな。こうわーってこうなっちゃうんですよ。Till Japan kommer han för att bli den första västerländska idolen. Allt är förberett. Där väntar döden i Venedig-inspirerade kläder. Sonys mest profilerade musikproducent har färdigskrivna poplåtar som Björn ska sjunga. Och ett team står redo att använda honom i reklamfilm. Hans ansikte. Så jag tänker, det här händer inte. Men det är som om det är ett overklighetsmembran emellan dig själv och omgivningen. De stod uppe på taket med banderoller och plakat och Welcome Björn och saxar. De skulle klippa lockar ur håret på. Som en surrealistisk dröm. I was discussing who would be the next person of interest. Maybe this young man who is said to be the most beautiful boy in the world. Ja, jag tror fan det var den här hissen alltså. Jag känner igen knapparna. För 1971 var det inte vanligt med touchknappar. Så det var den här hissen. Okej. 7:16, var det så? Ohayou gozaimasu. Max. How good to see you. How nice to see you again. Beer? Uh-huh. I used to have beer. Yeah, I know. You remember? Yeah, oh yeah. You were very, very pretty at the time. You know, you were Caucasian. Yeah. Very fair hair color. Kind of qualified idol. We picked up good photographer to publicize yourself. The picture was good. Visconti was famous. Everything around you was superb. It was, pandemonium. Basically, I didn't do this for me. It was my grandmother, worked nagging me, not go to Japan. Come on, see a new country, making a lot of money. I understand you were too young at that time. で事前の説明も何にもなくて撮影が始まっちゃったんだから。彼はそれをただ従うしかなかったと思ってるのね。それは彼にはかわいそうだと思うけど、そんなかわいそうとかなんとかっていうことを思う余裕はなかった。That was the peak of your popularity. For one night, you had to make maybe 6 or 7 appearances. Well, unfortunately, you were just like in a dream. Uh-huh, yeah.
And I wanted to be somewhere else and be somebody else. Jag fick ett par tre röda piller som man nog mådde lite bättre av. Liksom. この時はビョールンはこういうふうにこういうポーズさせられてベニシスのさあの映画の中のビョールンはまあ美少年っていうまあホモセクシュアルの世界にも入ってくるけど。Sen kom själva konserten. Hur många låtar var det på den? Jag vet inte. Jag fick några röda piller. Jag tror jag svimmar. Ja. Men det här är 1971. Spelar ingen roll, det är ju fan barnmisshandel. Och jag säger bara i förvirring, okej. Vad var det? Var det amfetamin? Eller? Var det stesolid? Eller? Ingen jävla aning. Men i alla fall, står man där på scen och så kom fram och säger bredvid en. Vänta, jag måste bara få in. Vänta lite nu. Du går för fort. Nej, jag blir lite upp. Vänta lite. Hej, det är nästan 50 år sedan. Men jag blir ledsen. Du behöver inte bli ledsen. Så blir det. Jag blir ledsen. Jag tycker det är så jävligt på något sätt. 最初の出会いはですね、もう本当に眩しいぐらい、こういう人がいるんだという、どっかこう謎めいてる、そういう表情もするんですね。そこに光もあるけども、なんかこう10代なんだけどちょっと影を持ってると、これは立体的な魅力だと、すごい惹かれたものを覚えてますね。そのアイドルのきっかけだったんですね。で、元祖。結構珍しい存在ですから、彼の場合はその影もあったし、そのビスコンティという名監督のね認められたということも重荷ではあったと思いますよ。日本の俳優でもそういう人いるんです。黒澤明に認められて、認められたがゆえに次へ次へと苦しんでいくんですね。ですからそれも一つの大げさに言えばもう彼の運命なんでしょうね。で、何としてもということでレコーディングをお願いしたんですね。愛するために生まれてきたよ、あの日私は日本語ってね難しいと思うんですが、やっぱ彼も耳が良かったんだ。この難しい日本語を素直に受け入れましたよね。で、日本でコマーシャルにも流したいということで総理にお話があったんですね。胸がときめく、今恋が芽生える、明治チョコレートエクセル。Jag ska
Jessica. Vad är klockan? Jessica. Jessica. Var det klockan 11 eller var det 12? 11 var det. Den är kvart över om er.やっぱり少女漫画っていうのはやっぱり顔の美しさが命だと思うんですね。それでやっぱり彼の存在、映画が初めて世に出た時にはもう大変な衝撃を受けました。この世の中にこんな美しい人がいるっていうことに衝撃を受けて、例えば人間が生まれてどんどん成長して大人になっていく過程の中のほんの一瞬の最高の美しい瞬間を切り取ったのが映画だったと思うんですね。こんにちは、はじめまして。Björns ansikte kom att inspirera en hel generation mangatecknare. 1971 var Ryoko Ikeda en ung radikal feminist. Hon blir en av Japans allra största mangaartister. 私たち少女漫画家、絵を描く人がそれぞれに自分の中に多くのインスピレーションを得ているんだと思います。ベルサイユのバラ、レディ・オスカル、やっぱりこれも男の子の格好をした女の子なんですけど、もう彼の場合は本当にそのままビョルンをモデルに、やはりあれを描いたまだ40年前とか45年前とかは、お前に万が一のことがあってはいけない。俺は行くよ、オスカル。いくらでも苦しもう、それが君の心にいつか届くまで。君は光、僕は影。彼の顔はやっぱり悲しみがあります。私たちはビョルン・アンドレセンという人の外側しか見てなかったんじゃないか、そのことがとても彼を傷つけたんじゃないかと思っていましたけれども、やっぱりちゃんと内側も見ていたなというふうに今思います。
I take this camera to once. Yes, please. Good. Hey, Fabric. Bring this to one, please. Jag har ju aldrig sett mig själv som skådespelare. Det är ju bara grejer som har hänt. Thank you. Okay, good. Let's line this up. Go to your ones, please. Jag gick på scenskolan. Jag hade bra med jobb efter skolan. Bra filmjobb, tv-jobb, teater. Och allt gick liksom bra, om man säger, karriärmässigt. Men det hjälpte ju inte på det inre. Det tror jag ingen har sett som dess. Jag minns sista gången jag såg henne. Hon steg av 10:ans spårvagn. Och vi skulle till skolan och hon stod kvar och vinkade och vinkade. Och vi vinkar tillbaka och hon vinkar. Och vi vinkar tillbaka och redan där tänkte jag, okej, det här är sista gången jag ser henne. Folk undrade var hon tagit vägen. Någon sa, ja, hon har gått i kloster eller hon har rest utomlands eller sådär. Allt utom vad det var. Mamma är försvunnen här, men inte hittad än. Och det är vår fröken Elisabeth Axelsson. Vår fröken i Adolf Fredriks. Som skriver: Björn Andresen är väldigt okoncentrerad och pratig för närvarande. Detsamma gäller i viss mån Annike. Tacksam för hjälp. Så att det är nog att vi är nog ändå väldigt påverkade av förstås att mamma har försvunnit. Och att vi inte vet vad som har hänt. Vi är ju födda i 1955 båda två. Du är född i januari och jag är född i december. Av samma mamma, men olika pappor. Och man kallar ju det semitvillingar. I Danmark gör man det. Och hela vår uppväxt så var vi två närmare varann än jag var till någon väninna och än du var till någon av dina vänner. Alltså vi var liksom väldigt nära. Jag har ingen minne av att vara utan dig. Det var alltid bara vi.
Men jag minns precis när det ringer på dörren en dag hos mormor och morfar. Jag går ut, jag tror du gick med mig. Och så står det då 2 poliser och då berättar de att de har hittat mamma död ute i skogen. Och efter den dagen, eller efter den timmen, så var det ingen som någonsin nämnde mamma med ett enda ord. Ingen som har pratat med mig och som jag kommer ihåg till oss om mamma överhuvudtaget. Att hon hade dött, att hon fanns eller hade funnits eller någonting eller hur vi mådde, ingenting. Inte ett enda ord. Aldrig. Hon var en sökare. Bohemkonstnärens själ, som de säger. Men hon fotograferade, hon skrev dikter, hon målade, hon var journalist. Hon hade konstgalleri. Ja, och mitt i alltihopa modell hos Dior. Hon tog med mig och min syster på en resa genom hela Europa under ett helt år, innan vi ens hade börjat första klass. Med hennes väninna då, Silva. Det mest hemliga mamma hade, det var vem Björns pappa var. Den hemligheten, den hade hon. Nämnde mamma någonsin något om någon som kunde vara min pappa? För jag vet fortfarande inte. Alltså du vet fortfarande, oj. Oj. Nej, det är bara att strunta i. Alltså, jaha. Är det bara att strunta i? Ja, för jag tror det. Men det är ett intressant ämne. Ja. Men ni talar aldrig om, eller hon talar aldrig med dig om? Nej, vem det var, nej. Tyvärr. Okej. Ja. Hallå, Björn. Hallå där. Jag ska bara sätta mitt kaffe i mikron. Hur gick det igår? Jo, jag är själv. Jag åkte. Ja. Och Peter då? Vad sa du? Och Peter då? Som, Peter vem? ja, du skriver om någon Peter. Peter? Ja. Som uppskattar ditt sällskap. Ja, men det är Peter Dixon. Ja. Då åkte jag och träffade honom. Det var ju för några dagar sedan på Carmen. Han uppskattar i alla fall mitt sällskap. Du hade ju ingen lust att umgås med mig. Så då umgås jag med mina vänner istället. Eller hur? Ja. Jag vet inte, du säger att du har en ny man i ditt liv. Så Ja, det kanske jag bara... jag kommer... Ja, men det undrar jag om jag ska satsa på det eller om vi ska satsa. Därför att det finns en person som vill satsa på mig. Och då undrar jag, ska jag låta den chansen slippa mig förbi när du beter dig som en paranoid gammal gubbe? Och inte ens liksom håller för portkoden när vi ska in i porten fast vi är på andra sidan jordklotet. Och vi har badat tillsammans i samma badkar. Jag sitter och filar dina naglar, vi delar samma säng. Vi tar på varandras kroppar och sen så sitter du och håller för portkoden. Då börjar jag undra om du är rätt man att satsa på. När jag har andra människor, en annan man som vill ha mig på riktigt. Då undrar jag om jag ska satsa på dig. Det är precis det jag undrar. Och när du beter dig som ett jävla svin mot mig. På vilket sätt har jag betett mig som ett... Du är ett svin, Björn. För det första så beter du som ett svin i Japan. Sitter och tar min telefon och sitter och håller på pengar och håller mig mer eller mindre i husarrest på hotellrummet i 2 dagar. Vänta och ett sen tag. så, Inget du har... ger inte ens mig portkoden till din port. Jag har hjälpt dig. Du är otacksam jävla skitgubbe. Okej. Ja.
var ju så att alla barn som föddes utanför äktenskapet efter 1917 fick en barnavårdsman. Som oftast var en kvinna då. Och det var en tjänsteman som skulle stötta den ogifta mamman, men hon skulle också hjälpa till att fastställa faderskapet. Och det här är den akten då som gäller dig. Och sen har vi ju en annan akt som är från då polisens arkiv som handlar om din mammas försvinnande. Okej. All right. Ja. Ja. Och det kan ju vara lite jobbigt att ta del av naturligtvis. Så det bestämmer du ju själv om du vill titta på det nu eller om du vill ha kopior och ta hem och läsa i lugn och ro. Jag kan säga att i sådana här polisutredningar då är det ju även att det kan förekomma fotografier från platsen där man hittar din mamma. Men de har jag då plockat undan nu för att jag vill inte att du ska helt plötsligt ställas inför dem. Det var mycket hänsynsfullt. Ja, så de finns, men de har jag separat. Så det här är text då som beskriver. Jag har sett här för min inre blick ända sedan dess. Men det här är lite för tydligt. Måndagen den 2/5/1966 klockan 19.30 meddelades det att ett kvinnoliksfynd gjorts vid skogsmarken några 100 meter från Stenegård. Kvinnan låg helt dold under en tät gran med huvudet mot granroten på sin högra sida. Hon var barhuvad samt hade skyddande dragit kappkragen upp över huvudet. Av handlingar i sagda väska framgick att kvinnan är identisk med fru Barbro Elisabeth Andresen, saknad sedan oktober föregående år. Den 17 oktober 1962. Ja då? Hej, det är Bosse. Ja, hej. Men hör, du ska Annika till mig till lördag då? Eller tycker du inte det är bra att de kommer? Ja, du ringer här och du säger hur mår du och sover barnen eller är barnen kanske ute eller kan jag få tala med dem? Ja. Du kan ju till exempel tala med mig också i så fall.
Nej, du funderar för mycket, vet du. Du ska inte konsta till det. Det är ju alldeles löjligt att du säger så. Vilket då? Det går inte. Jag kan bara vara som jag är. Och när folk inte tillåter mig att vara som jag är, då blir jag konstig, då blir jag fel. Vem är det som inte tillåter dig? Ja, du till exempel tillåter mig inte att vara som jag är. Du vill att jag ska vara på ett visst sätt. Jag förstår inte alls vad du menar. Jag förstår det inte alls idag. Inte alls. Ja, ska vi sluta då? Ja, det är väl lika bra. Var stilla. Inga hårda ord mer. Det är inte mycket kvar av mig. Gråt inte över mig. Här finns inte längre någon eld att släcka. Se inte på mig. Jag är fallfärdig. När som helst störtar jag ihop. Jag vill inte att du ska se mig störta ihop. Gråt inte för min skull. Här finns inte längre någon eld att släcka. Jag har givit bort allt vad jag hade. Jag har inte behållit något att leva med. Det är därför att jag blir mer och mer osynlig. Men jag ska inte dö. Återstår en dörr. Vad ska jag annat göra än att gå ut ur ett rum av mig själv? Jag dör inte. Jag försvinner bara. Kanske min oro vaknar jag åter till visshet och tvivel. Då ska jag komma tillbaka och leta efter mig. Så det är nog på något sätt hennes avskedsbrev. Hon satt i sitt rum med en flaska vin tint och ett paket Chesterfield framför sig. Hon rökte oavbrutet. Satt bara tyst och stirrade ut genom fönstret ut i natten. Och jag stod snett bakom, minns jag. Och jag minns att jag tänkte att när jag blir stor ska jag rädda mamma. Vi träffas ju inte när han är som lägst. När jag var liten, då vet jag att det kunde vara i långa perioder när han inte svarade i telefon. Men nu när jag är äldre, då kan han svara, men så förklarar han bara att det är ingen bra tid just nu. Det är ju detaljer i pappas liv som ett barn inte ska veta om. Och när jag sen är 14, tror jag är, då börjar pappa kunna berätta, så öppna den här dörren lite grann och berätta om saker. Jag tror att det var där någonstans som jag fick veta mer om den här Döden i Venedig-filmen. Jag tror att mycket grundar sig nog i hans mammas bortgång.
Det är det där man undrar. Om hon hade varit i livet och varit fungerande, hur hade... Jag tror inte att hela upplevelsen av döden i Venedig till exempel, den hade nog inte slagit lika hårt om man hade haft en trygg mamma eller trygg pappa som hade hållit honom om ryggen. Teoretiskt så är han en fantastisk pappa. Men i praktiken så funkade det inte. Jag ville ju att han skulle vara där. Och älska mig och leka med mig. Hela tiden som en dotter vill att pappa ska vara. Au point qu'à certains moments, vous aviez disparu. On a même pensé que vous étiez mort à un moment. Nous avons le grand plaisir aujourd'hui de recevoir Björn Andersen pour le dire au public français et au public de Pink TV, s'il s'en souvient. C'est celui qui incarna le jeune Tadzio dans le célèbre film de Luchino Visconti, Mort à Venise. Et pour nous, ce fut un rôle quasi mythique. Et c'est vrai que nous gardons dans notre mémoire ce magnifique jeune adolescent. Et est-ce qu'à ce moment-là, ça a provoqué des relations un peu différentes avec les hommes? Moi? Oui. Exemple, est-ce que la communauté gay, est-ce que vous avez senti qu'elle s'intéressait à vous et qu'elle vous regardait et que vous deveniez un mythe, comme un peu le symbole, j'allais dire, de la beauté masculine? Well, what's the question? If there was any change before or after? Because the gay community started. Les gays ont commencé avec le film. Jo, jag kom hit 1976 och skulle göra film. Den blev inte av, men jag stannade ett år. Och här fanns ju bland andra Monsieur Durand som stod för allt. Han hade fixat lägenheten på Rue de Seine, liksom alltihop var fixat. Han betalade rubbet. Jag måste ha varit jävligt naiv, för jag var lite... Vad snälla alla är, ungefär. Jo, det var mycket långa kärleksdikter. Björn, je t'aime, liksom. Dyra luncher, dyra middagar, presenter. Väldigt feta plånböcker allihop. Jag tror inte att jag blev bjuden av deras blödande hjärta, utan det var snarare att man lite grann kände sig som en slags vandrande trofé eller någonting. För jag tänker, om man är så länge i Paris och de försörjer dig, men jag tänkte, fick du pengar emellan? Hur ofta träffades ni egentligen? Pengar? Jag fick veckopeng. Nej, är det sant? Jo. Du skämt. 500 franc. Nej. Jo. 500 franc i veckan 1976. Någonting där, ja. Vet du hur mycket pengar det var? Ja. Men det var som en liten maskot kanske, att det var lite fint att vistas med dig eller visas upp med dig. På de här Maxim och Lido, och världens vackraste pojkar. Le petit garçon du Mort à Venise, liksom. Du är ett sexobjekt, du är ett objekt i alla fall. Du är högvilt. Ja, de verkade ju betala för ditt sällskap så att säga. Ja, fan. Jag har ju aldrig några pengar själv. Åtminstone inte då med att kuska runt i världen. Det var ju egotrippens tid. Ja, men hade jag vetat då vad jag vet idag, då hade jag sagt nej till Paris. Men det är av stor vikt, Björn. För vem du är idag och hur du ser på dig själv och de drömmar som gick kras och det som inte blev och det som blev. Du är ingen enkel människa, Björn. Du är très compliqué.
Älskade Björn. Min stora kärlek. Förtjänar han? Det är du. Hej gumsing. Hallå, hallå. Hur är läget? Som vanligt. Som vanligt, ja. Nu börjar de Är det säga uppåt eller neråt? kissnödig, rädd för tåget och inte ett dugg stark. Ja, något sånt. Lite... Jag känner igen den. Vet du om att det är 11 år sedan nu i december som jag var här? Ja, säg inte sådär. Det är så pass. Ja, men alltså det har ju sett... Det har varit... Jag har inte haft någon här. Nej. Förrän till lite över ett år sedan när Jessica hjälpte till att ordna till. Så himla ihoptryckt. Åh. Just det. Världens fulaste bebis. Den kommer. Okay. Annonsen. Right. Ja. Där är det. Världens fulaste bebis, vår underbara dotter. Tack. Om du har det bra där. Ja, det var den största fruktan någonsin att bli pappa. Hur skulle man göra? Jag hade väl precis... Jag hade några månader innan jag kom in på scenskolan. Och jag tänkte jag måste göra så gott jag kan. Och sen önskade jag så innerligt att du skulle slippa genomgå vad jag gjorde som barn. Jag tänker att i en familj så behöver man ju vara 2 stycken. Ja, det var där det brast. Dessutom, för mycket alkohol. Men alltså jag tror att jag är en friskare människa, vuxen människa, men jag har haft er isär än vad jag hade varit om ni hade levt ihop. Där har Elvin kommit. Ja. Det är då vi blev familjen bra. Blev familjen bra då? Ja. När jag var liten, alltså ända upp till tonåren, så sa ju du väldigt ofta att om det någonsin är någonting du undrar över så ställ bara frågan. Ja. Och det kunde vara även på fyll. Det var så här kryptiskt och jag visste ju aldrig vad det var för fråga du pratade om. Var det att du ville att jag skulle veta vad som hände eller? Jag ville att du inte skulle vara ensam. Och att vad som helst som du undrade över så skulle jag berätta. Om inte sanningen så åtminstone min sida av myntet så att säga. Sorry. Big boys don't cry. Ja, du gråter ju nästan varje gång jag ser det. Ja. För att du blir rörd över något. Ja, eller? men jag är blödig fan. Ja, vad det då? Vad sa? Vet du, mamma? Är det inte blommorna?
du att det var jobbigt? Nu tog jag din kniv. Ja, det gjorde du. Mm. Och allt det hände på en gång. Det var den 11 augusti 1987, dagen efter Robins 3-årsdag. Nästan 3 månader efter att Elvin dog. Jag hade varit ute och det var 17 maj. Och det blev sent och jag kommer hem och somnar. Och hon ska iväg med Robin till dagis. Hon lägger honom bredvid mig i sängen. Och jag har sovit alldeles på tok för lite och framförallt är skitfull. Så han ligger bredvid mig i sängen. Jag somnar. Pass out. Och jag vaknar av ett skri. Och det är hon. Som ser att hon ligger där. Blå om läpparna. Och försöker febrilt och förgäves få liv i honom. De säger, deras diagnos är plötslig spädbarnsdöd. Min diagnos är kärleksbrist. Jag var inte nog och han fick alldeles på tok för stort ansvar. Han bar på sina små axlar en hel familjs lycka. Den bar och brast under honom. Robin förlorade inte bara sin lillebror, hon förlorade sin far också. För jag dök ner i depression och alkohol, självdestruktion på alla upptänkliga vis. Egotripp alltså, ovärdesyn om mig, I, me, mine. Och då är man själv barn igen. Ett barn kan inte ta hand om ett barn. Det med vi fick 8 månader tillsammans. Jag undrar hur han hade låtit. Vilken röst han hade haft. Hur blicken hade varit. Och allt det där hade berott på hur jag hade agerat som far. För det här var min pojke. Men faktum kvarstår. Jag var inte där. Hade jag inte gått ut utan varit vuxen så hade han varit i livet. Hade jag verkligen tagit mitt ansvar
så hade han varit i livet. Men allting var liksom fel från början. Mitt liv. Hennes liv. Det jävliga är att man vänjer sig. Man förväntar inte så väldigt mycket av livet. Jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka. Men när du har förlorat tillräckligt, det på något sätt gör det livet på sitt speciella vis lättare att leva. Okej, jag missade det. Jag förlorade det. Okej. Jag förlorade så mycket annat. Har du legat i gräset någon gång, föreställt dig att du inte tittar upp i rymden? Utan du ligger och skådar neråt. En rätt svindlande känsla. För jag menar, när vi tittar ut mot stjärnorna, i vilken riktning tittar vi då? Tittar vi utåt? Eller inåt? Eller uppåt? Eller neråt? Jag menar, jag är kvar här. Jag sitter här. Och det är mycket, mycket osäkert om jag hade gjort det utan tro. När jag tittar på den inspelningen från den audition han gjorde för Döden i Venedig, den gör ont. Jag kan hantera hur det blev och vem han är idag. Men när det finns på film det här avgörande ögonblicket och när jag såg hur obekväm han är och med det som jag vet, som andra som tittar inte vet, i vem han är i hans personlighet. Vi pratar om en otroligt känslig pojke, jätteblyg, som inte ens vill vara där. Och så ska han plötsligt posera utan tröja. Och jag vet att nakenhet för honom är inte... Han vill inte vara naken, han vill inte ta av sig kläderna. Den gjorde ont att se. Där vill jag åka tillbaka i tiden. Vad håller du på till hans mormor? Lägg av. Låt grabben vara. Det är inte rätt, man gör inte som ett barn. Daju! Daju!
stilla. Inga hårda ord mer. Det är inte mycket kvar av mig. Gråt inte över mig. Här finns inte längre någon eld att släcka. Jag har inte längre någon känsla av vad som är jag och vad som inte är jag. Jag ser omkring mig. Är det där jag? Eller det där? Daju! Jag håller på att bli osynlig. Jag har givit bort allt jag hade. Men jag ska inte dö. Återstår en dörr. Jag dör inte. Jag försvinner bara. Kanske vaknar jag åter. Då ska jag komma tillbaka och leta efter dig.